Man ska jobba på Experience för att vi är marknadsledande. Vi har valt att vara en karriärpartner där vi fokuserar på personens behov. Så är det så att du söker jobb, framförallt inom IT-branschen, så lyssnar vi till vad du kan, vad du har gjort tidigare och framförallt till vad du vill framöver. Så man har möjlighet att gå in som konsult, man har möjlighet att gå in som underkonsult och även då att bli IT-rekryterad för att sen då komma tillbaka så att vi kan följa er karriär. Du kommer ha möjlighet att arbeta på spännande uppdrag hos våra olika kunder. Är man konsult hos oss så har man även en personlig konsultchef som hjälper en att sätta upp de olika målen då. Vi har 400 avtalskunder, vilket innebär oändliga möjligheter att jobba hos olika bolag och i olika roller. Är du motiverad, engagerad, tycker det är viktigt att ha kul på jobbet, så är det här rätt val. Så länge man kommunicerar vad man vill så tror vi att mycket är möjligt.